Åh! Oj! Detta! Det har jag saknat. Jo, darling! Tjena, storbonden! Ja, men Bettan har ju kommit tillbaks nu. Sjukt kul. Hej, välkommen. Vad fan? Hörrni, ska vi släppa in en deltagare till, eller vad känner ni? Nu är vi ett sammansvetsat gäng. Här kommer Bettan! Hallå, Bettan! Tjenare! Hej, hur är det? Det är jättekul att Bettan tillbaks. Elisabeth är ju jättekunnig med djurhållning och allt kring hur det ska se ut. Nu i hönshuset vet hon hur det ska se ut och hon vet hur man ska tänka. Hon är jättestark. Fan, vad gött att ha dig hemma, Bettan. Nu jävlar känner jag. Nu måste jag in där och börja jobba igen. Jag längtar massor att få komma och sätta igång och jobba slut på sig själv.